inte en gång. När sommarens vind kring dem lekte och ljuvlig löd fåglarnas sång. Åren svann hem ut i dalen, vida i världen han for. Men lyckan den stod som förr. Och sakta han vandrade stigen som leder till kärestans dörr. blott ödet kan bryta.
luften vi gav. Ja, vi två hör tillsammans, liksom vindar och hav. Blott ödet kan bryta våra luften vi som känner inre lycka med en enkla lott du fått och så vet vad livets sanna värden är. Kanske undrar över människor som aldrig har förstått att vår väg är kort till gamle Sankte Per. Snus är snus om män i gyllene dosor, ros är ros om så i sprucken krus. Många vänner har skrivit skilda kosor, några under skeppan satt sitt ljus. Du som grävde guld men glömde bort din vän, tänk då på att Frödings ord om lever än. Snus är snus om män i gyllene dosor, ros är ros om så i spröcket ljus. Faders gröna ängar finns snart inga blomster mer, de blir offrade för rikedom och flär. Många lever så idag att våra barn bedrövat ser hur man skövlar det som ska bli deras värld. Snus är snus om män i gyllene dosor, ros är ros om så i sprucket krus. Många vänner har styrt skilda kosor, några under skeppan satt sitt ljus. Du som grävde guld men glömde bort din vän, tänk då på att Frödings ord om lever än. Snus är snus om män i gyllene dosor, ros är ros om så i spröcket krus. Guld men glömde bort din vän, tänk då på att Frödings ord om lever än. Snus är snus om män i gyllene dosor, ros är ros om så i spröttet krus. Orkester från Allingsås.
sitter ensam hemma nu. Vem kärlek kan på avstånd ändå få sin chans och lyssna på i aftondans. Där hör hon Perssons egen låt, refrängen börjar med förlåt. Det är en hälsning hem som bara hon förstår, då fäller hon en glädjetår. Ja, vem är det som gör succé och vem kan få publiken med? Jo, det är Perssons orkester från Alingsås. Och alla ger upp vilda skri när de hör årets melodi. Utav Perssons orkester från Alingsås. I hela Norden tänker bandet att turnera och koncertera och briljera, ständigt runt rotera. Och vilka kan i Sveriges land i alla tiders bästa band? Jo, det kan Perssons orkester från Alingsås. Turnera och konceptera och briljera, ständigt runt rotera. Och vilka kan i Sveriges land bli alla tiders bästa band? Jo, det kan Perssons orkester från Alingsås. Jo, det kan Perssons orkester från